Många rapporter och stora rörelser, dessutom väldigt stora frågor här i dagens Börslunch. Varmt välkomna. Jag lovar existentiella frågor och diskussioner här i Börslunch-studion. Det är den 5 maj. Stockholmsbörsen är upp nästan 1%. Dagens gäst är ingen mindre än Jon Karlung, förstås vd för Bahnhof. Du är ju här för att du skriver så bra vd-ord och tänker så mycket om den stora världen också. Men det vore ju oartigt om du inte fick berätta lite om rapporten som jag presenterat också. Ja, men tack så hemskt mycket. Nej, men det är ett starkt kvartal, det är det. Vi växer och vi håller i lönsamheten dessutom. Så det är flera områden som går bra helt enkelt. Så att, ja. Varför går det bra? Är det liksom för att konsumenter vill betala för dyrt bredband eller för strukturella skiften? Ja, men det är väl så här att det är ett mörkt omvärldsläge där då folk kanske numera inser att men man kan inte förlita sig på allting här, utan man behöver liksom hitta stabila europeiska tjänster, kanske med svensk bakgrund. Så det är en av dem. Så vi har ju alltid profilerat oss med datasäkerhet, men just när det gäller datacenter och säkra, snabba fiberförbindelser så är det ju någonting som verkligen går bra. Utöver det så är det bostadsrättsföreningar och villor som växer. Lite mer utmanande i det segment som vi kallar för öppna stadsnät, där det har varit rätt mycket prishöjningar från lokala nätägare. Men bostadsrättsföreningar och villor går bra. Sen rullar vi på också i utlandet. Och det, jag tänkte vi ska lämna Bahnhofs rapport nästan nu, men prata mycket om det du har beskrivit. Men vi har fått ett par X-frågor eller Twitter-frågor. En rör just expansionen i grannlandet Norge. Fast blicken på mittenfrågan. Sekventiellt så verkar det ha stannat upp tillväxten, alltså quarter on quarter. Stämmer det och hur kommer det sig? Nej, verkligen inte. Utan vi har faktiskt ett bra fotfäste nu med fiberutbyggnad och så, där vi ansluter fler och fler nät hela tiden. Det här hacket i kurvan där man ser att det stannar av, det beror på att vi gjorde ett tidigare förvärv. Så att det man ser nu är ju en ökad tillväxt jämfört med då. Men det blev ju liksom ett förvärvshack uppåt. Men nu rullar det på väldigt bra. Så att vi har också börjat att sälja fiberanslutningar sedan några månader tillbaka. Och det gjorde vi inte tidigare. Och det går jättebra. Kort sista fråga. Hur ser lönsamheten ut i Norge på fiber? Ja, men där är det ju liksom, det vill jag inte säga för då kommer det komma dit massa konkurrenter. Okay. Men man kan säga en sak som jag tycker är positiv, det är att vi har fått de absolut bästa betygen. I Sverige så har vi fått väldigt bra betyg under lång tid och nu har vi också fått väldigt bra betyg i sajten. Lite varning där om du svarar på frågan hur ser lönsamheten ut? Att vi får nej, men det kostar att ta sig in på en ny marknad, så är det. Men det är positiv tillväxt och vi kommer att göra bra med pengar där så småningom. Mycket bra tycker jag. Vi har så många rapporter och många intryck att avhandla så jag går vidare till dagens raket som vi får säga är kontraktstillverkaren Hansa vars vd Erik Stenfors gästade oss i morse. Så här lät det samtalet. Vi säljer ju egentligen inte bara tillverkning utan en mer optimerad leverantörskedja. Och det var ju därför också vi kunde vinna pris från Saab för att vi var duktiga på att skala upp. Vi har en förmåga att göra det. Och det betyder att det är lite enklare för oss än klassiska kontraktstillverkare. Men det är klart vi har en jättefin kundportfölj som du är inne på också. Där vi har från gruvindustrin, från energibolag och så vidare. Så att jag tror att vi också kommer se nya möjligheter i Tyskland. Där vi är nybörjare får man säga. Och vi kommer kunna ta in nya kontrakt där under året. Nya kontrakt för Hansa. Du är ingen börskille direkt. Har du någon liksom konjunkturspaningsanekdot eller intryck att dela med? Nej, men det är ungefär som alla andra. Att börsens konjunktur växlar väl lite med Trumps dagsform och omvärldsläget lite grann. Så det är väldigt skakigt på det sättet. Noterade att Bravida också går starkt på börsen idag trots i mina snabba ögons intryck. Jag kommer av mig lite, men installationsbolaget hade en lite blandad rapport men nämner datacenter som en underliggande och strukturell efterfrågansdrivare. Pratar om datacenter, försvarsanläggningar, transport, infrastruktur. Det här kommer på en positiv effekt på efterfrågan de närmaste åren. Amen, får du säga. Ja, amen. Det är klart att det är så. Det är suget efter infrastruktur som funkar och som är oberoende från herr Trump kan ju vara bra. Liksom. Utan vi bygger nu förutsättningarna för alla AI-tjänster och för de saker som behövs, fast på europeisk och svensk mark.
Alla vill sälja spadar. Bravida gör ju installationer, det här känns ju trovärdigt. Men jag undrar om allt fler bolag kommer att börja liksom säga AI eller säga datacenter. Ja, men det är alltid så när det kommer ett ord, alltså ett hype-begrepp så där på något sätt, så pratar alla AI. Jag tycker ju själv att, jag ser ju verkligen själv, jag håller ju på att mecka mycket mer själv. Vi kanske kommer tillbaka till det sen, men jag tycker det är roligt att hålla på med AI. Jag tror att de flesta som liksom behöver den här typen av tjänster, de inser också att man behöver vara nära sina användare, man behöver ha säkra förutsättningar för att kunna leverera AI-tjänster. Och det är det jag menar med att är det guldrush, ja men då ska man sälja spadar. Och det gör Bahnhof. Ja. Dessutom spadar som ligger i en bunker. Ja, inte vilken bunker som helst, utan det är ju nära centrala Göteborg så har vi förvärvat då, det som tidigare var SKFs atombombsäkra jätteanläggning då, och där kommer vi bygga nu ett stort datacenter. Vi håller på med det nu, så att det är fullgång det arbetet. Det atombombsäkra centret vill jag höra mer om strax, men jag vill också ha en liten närkontakt med börs och marknad med hjälp av Ellen Hagström i Studio 2. Varsågod Ellen. Ja, men tack för det Gabbe. Idag har vi Episurf som rusar på nyheten om att man köper fastigheter för 2,6 miljarder kronor. Och även Loomis är i köpatagen och stiger på besked om att man lägger bud på det Peru-baserade värdehanteringsbolaget Hermes Transportes Blindados, i att förväxla då med lyxmärket. Och sen på förlorarsidan så har vi Yubico som backar på sin rapport, men jag tycker ändå att det är värt att nämna att aktien fortfarande handlas på nivåer över vinstvarningen som de kom med den 26 mars och som vi minns. Sen har vi Acast, Kalmar och Premium Snacks som alla backar på sina rapporter. Och om vi lämnar Sverige så har Europas tredje största företag, banken HSBC, rapporterat svagare än väntat, vilket tynger FTSE, men gladare för världens största bryggeri, AB InBev, som stiger 7% på Brysselbörsen efter en stark rapport. Och på datacentertemat som vi kommer att prata om mycket idag så vill PayPal-grundaren Peter Thiel sätta stort till havs och leder en investeringsrunda i Panthalassa som då vill bygga datacenter just ute i havet. Och han säger till Financial Times, Peter Thiel, att utomjordiska lösningar är inte längre science fiction. Panthalassa har öppnat upp havet som en ny horisont. Och det passar väl bra att prata om när jag lämnar över till dig Gabriel och Jon. Stort tack. Kan väl tillägga att Premium Snacks-nedgången dels handlar om rapporten, men kanske mer att vdn lämnade också. Vi ska inte prata så mycket nötter, men det här med havsbaserade datacenter är spännande. Datacenter i rymden är väl också en grej vi pratar mycket om nu. Hur tänker du om det? Nej, men jag tänker väl att man pratar om datacenter så handlar det om värme. Det är ju en eller biprodukt som blir när man driver all typ av infrastruktur, så blir det värme. Det är väl ett sätt att kunna avleda värme, att kunna använda havsvattnet som kyla. Samtidigt så det har sina utmaningar och det är kanske inte någon jättebra idé egentligen att vädra ut eller att kyla bort allting, bara att släppa ut värmen i havet. Här i Sverige så är det mycket bättre att använda den till exempel för att värma upp bostäder och sånt. Så man kan ha liksom ett cirkulärt tänkande runt det. Den andra saken av det är att ljusets hastighet sätter begränsningar. Ju längre bort det ligger, det är samma både med Starlink och grejer som ligger så satellitbaserade. Du har ju kanske 50-60 millisekunders fördröjning och det betyder ganska mycket för den här typen av tjänster. Så att man vill vara nära sina användare. Det är det som är viktigt egentligen. Och det är därför du har köpt en bunker i Göteborg? Det har jag gjort därför att det var en väldigt cool anläggning. Ja, men det är så här, det är ju då SKFs gamla industribunker som byggdes av exakt för att driva liksom storskalig produktion av kullager. Vi kommer att driva vårt datacenter och det är en anläggning då som är gjord för att kunna stå pall även liksom i krigstillstånd. Så att vi gör allting för att kunna motstå det. Och det skiljer sig kanske från andra där man då liksom är van vid att man bygger någon stor lada och sen så flyger en drönare över och släpper ner någonting och sen är den borta. Det kommer inte hända med den här. Intressant. Du skrev ju faktiskt om geopolitik och lite krigsrisker i din förra rapport som kom i mitten av februari. Ett par veckor senare small det. Jag pratar jättemycket om sundet och Iran. Vi ska faktiskt göra det också idag. Men jag visste inte att datacenter hade varit mål för flera angrepp. Ja, men så är det. Så det var ju flera, både i Förenade Arabemiraten och i, Bahrain. Precis. Och det slogs ju ut några delar där också. De tjänsterna låg ju nere då. Och sen var det ett nytt attack, vet jag förstår, också i början på april. Så att det här är ju saker som man får tänka på. Det är precis på samma sätt som man har en civil beredskap som gäller liksom folk som nu för tiden så måste man skydda den digitala infrastrukturen.
precis som man lär sig i Ukraina. Så det är inte så konstigt egentligen att man får ha det liksom i tankarna. Måste vi tänka om på något sätt? Har man varit för naiv hittills i utbyggnaden av datacenter? Nej, men det är så här, det är väl klart, vi har väl levt under en lång period där i den eviga freden där det inte skulle finnas den här typen av risker. Så mycket av både det civila försvaret när det gäller liksom befolkningsskydd och sånt har ju monterats ner. Så nu är det liksom lite hastigt uppvaknande. Men själva anledningen i Göteborg, det är en fullständigt magnifik grej. Det är 9 meter i takhöjd, det är 6 000 kvadratmeter. Det är nära, det är 2 kilometer fågelvägen till Göteborgs central ungefär. Fantastiskt för fiber på många sätt som kommer in där och sådär. Så att jag tror att det här kommer bli ett superbra liksom grej. Har du vägt pris här? Jag antar att det är dyrt med mark eller bunkrar i Göteborg jämfört med norra Norrland som man tänker på i vanliga sammanhang när man pratar datacenter till exempel. Blir det dyrare men det blir säkrare eller hur? Ja, men Snabbare? det är 2 faktorer. Dels är det säkrare, men sen är det också så här, nyckeln här är att vara nära användare, kunder, andra tjänster. Om man tar Stockholm eller Göteborg, våra storstäder, där det är mest fiber där, du sitter nära tjänsterna, du vill vara nära det. Du vill inte ha den här fördröjningslatensen som man pratar om, utan det är extremt viktigt att kunna ha snabba fibervägar och det är någonting som vi kan erbjuda. Jag sitter och bläddrar här i din mycket bunker och explosionskartor i rapporten. Kul tycker jag. Också en hälsning till PTS nya vd Lena Nyberg. Jag för mig att du har jabbat mot PTS förut i vd-ord. Ja, det är väl det är väl något av ett favorittema. Det är så här att mycket av det vi jobbar med här, det man kan kalla det för tillgången till fiber är väldigt viktig. Jag tycker att man ska inte komma tillbaka till det som på gamla tiden när det bara fanns Televerket och det var en som dominerade hela liksom, infrastrukturen. Utan för att kunna släppa loss där, då behöver man reglera fibern så att den blir tillgänglig på konkurrensneutrala villkor till många. Det här är en ganska kanske svårförklarlig fråga, men om man tänker sig då det skulle inte vara bra om bara ett bilmärke hade monopol på E4. Rimligt. Utan här är liksom, du måste släppa in olika aktörer och för att det ska hända så måste myndigheten också se, om man nu tänker, för jag tror att PTS just nu är inne väldigt mycket på säkerhet. Exakt det vi pratade om tidigare här med bergrum och datasäkerhet och allt sånt. Men det finns också en dimension som handlar om att motståndskraft byggs också genom att man bygger konkurrenskraft och liksom en förutsättning för näringslivet att verka. Och inte bara att staten kör en grej. Nej, precis. För då är vi tillbaka i någon slags, jag menar, då ska vi rulla tillbaka faxmaskiner och allt möjligt. Utan jag tänker liksom så här, nej, låt oss ha ett innovativt klimat. Och det bygger på att man också låser upp infrastrukturen så att den blir tillgänglig för flera. Jag gillade fax i och för sig. Jag tyckte det var kul att få fax. Vi gör en liten avvikning till traditionell geopolitik. Jag vill lyfta fram ett samtal som vi bandade till EFN Råvaror med Aker BP:s chefsekonom Torbjørn Kjus apropå oljepriser och oro. Så här lät det. Ja, altså hvis dette varer en måned til, så tipper jeg at det kan bli rasjonering i Europa. Og det skjer jo i stor grad gjennom enda høyere priser på raffinerte produkter. Da slår det inn i inflasjonstallene selvfølgelig. Ja. Og så, siden sentralbankene da gjerne vil fighte inflasjon med høyere rente, så ser vi jo at forventningene til rentemarkedet også har snudd. I Norge så forventer man for eksempel flere rentekutt i 2026, når dette året startet. Nå forventer markedet renteøkning i stedet for. Og det handler jo om effekten av Hormuz-krisen først og fremst. Og dette er jo et globalt issue, så som sagt så kommer vi til å miste så mange fat ut av dette. Det er allerede for sent å ikke miste disse fatene. At det kommer til å få effekter langt inn i 2027, og det er fordi at vi må jo gjenoppbygge disse lagrene. Så du kan tenke deg, hvis det er 1,5 milliard fat som skal gjenoppbygges, så støtter det oljemarkedet i flere år fremover når du skal da få økt importbehov for å gjenoppbygge de lagrene som nå trekkes ned da. En ganska dyster och allvarsam bild av läget tycker jag. Några reflektioner från dig? Ja, men man tänker så här, i digital mening så kan man säga att det han pratar om det är Hormuzsundet. Jag skulle säga att här finns på samma sätt i den digitala världen så finns en slags digital strypsnara. Man behöver hårdvara, du behöver liksom halvledare, prylar. Du behöver också skapa en frihet och ett oberoende från liksom utländska större aktörer, utan du måste kunna driva saker liksom nationellt. Och Hormuzsundet klipper liksom av olje... Vi ska låta den lärdomen bli också en allegori över den digitala infrastrukturen. Precis så.
Ja, trevligt. Jag vill visa ett till oljesnack. Också lärorikt för mig. Han berättade att norska bolag, inte bara Aker BP, kan ta ett helt annat pris för olja som levereras i närtid. Det vi ser på skärm stämmer inte alltid riktigt. Det som markedet vil ha nå, er olje levert så fort som mulig. Og det betyr at du får mye bedre betalt hvis du kan levere olje om 20 dager, heller enn å levere olje om 1,5 måned. Og det er den såkalte convenience yield, som man kaller det i akademia, da. At betalingsvilligheten er voldsomt høy for å få tak i olje nå med en gang. Mens det du ser på skjerm, det er en olje levert 1,5 til 2 måneder ned i veien. Og derfor så er den lavere. Så det vi oppnår som salgspris i Aker BP for eksempel, er betydelig høyere enn det folk ser på skärm då. Hela den diskussionen som jag verkligen tyckte var intressant på EFN Råvaror förstås i den app eller på efn.se. Nu går vi vidare till en annan rapportör i form av Yubico. Det knyter ju an till säkerhet i vår digitala värld. Bolagets nya vd presenterade en svag rapport med flera skavanker, men han vill hellre prata om AI och vägen framåt. Så här lät Gerard Chong tidigare idag på EFN. So when you look at an attack, right, they're going to attack your computer or your phone. So you obviously need to protect the computer or the phone. But if the same information and credentials on the device, the software itself can be compromised. When you have a hardware like a YubiKey, it's separate outside, right? So unless the computer has a powerful technology that comes out from your screen and steals the YubiKey from your computer, they're not going to get it, right? So that separation, the separation of the YubiKey from the computer gives it a huge advantage for the defenders, which means the attacker has to actually come next to me, physically next to me, and hit me on the head and steal my technology before they can log in. Jag kan inte göra en riktig analys av det resonemanget, men det är intressant att tänka sig att AI blir så smart så den kan knäcka mjukvaruskydd, men med hjälp av fysisk säkerhet så liksom är man tryggare. Några tankar om det? Ja, men jag är inte expert på det där bolaget, men jag tycker att jag gillar i tanken. Jag har alltid gillat deras produkter. Så där. Jag tycker att det är en kul och liksom intressant ingång. Och jag tycker också det är roligt med hårdvara att hålla på och mecka, så att det känns lite grann som att det här kanske skulle kunna vara en lösning i det. Jag bjöd in Ellen Hagström också i vår studio. Jag tänkte att vi ska prata lite AI på slutet. Du skriver en del om vibe-kodning på jobbet med pizza och cola. Det är resan som är målet, det är mycket 1990-tal. Ja, men alltså det har ju att göra med att jag tycker jag känner igen väldigt mycket den perioden. Det var ju en väldigt liksom upptäckarglädje. Folk byggde webbar och allt möjligt sånt. Vi är lite tillbaka i det, fast med AI istället. Så att det, är liksom, det känns som att det finns många likheter med den perioden som var då. Mycket hype såklart, men också förmodligen en väldigt bra grej som kommer fram. Vi har också pratat här tidigare i Börslunch om token maxing som ett nytt KPI, alltså att man i en organisation uppmuntras att bränna så många tokens som möjligt från de här stora språkmodellerna. Det gör även ni på Bahnhof. Ja, alltså vi har ju liksom, nu försöker jag driva det här stenhårt. Dels tycker jag det är jätteroligt. Jag tror också att det är så här att för att kunna prata om de här grejerna och förstå vad det handlar om, då vill man liksom öppna på huvudet och börja jobba lite med de här grejerna själv. Hemma så har jag satt upp bara så här, jag sitter och mäckar hemma, så har jag byggt lite olika LLM, alltså såna här stora språkmodeller. Ja, men det är kul att mäcka, och vi har liksom en sajt på jobbet där alla får bygga sin egen lilla grej så där. Så vi sätter liksom och bygger ihop saker för att liksom kunna få, och det är en lärotröskel i det. Men först när man gör det, då förstår man också vad man kan använda det här till. Så jag ser lite som en slags, någon slags AI-snöboll, att man fattar, okej, det här skulle vi kunna göra med det här. Mm. Samtidigt så väljer du att ta upp då i vd-ordet att om man snabbspolar 30 år framåt så är det svårt att veta vilka bolag som finns kvar. Och du skriver också att Lovable kan vara det nya Framfab. Varför har du valt att skriva det i vd-ordet? Ja, men därför att jag tycker att de två bolagen, för mig, så jag känner Jonas lite grann, alltså Framfab, Framtidsfabriken, de skulle ju ta liksom internet och vara det här liksom konsult som skulle visa fördelarna med internet, och det var liksom ett stort konsultbolag som växte fram, och sen så föll det ihop som en soufflé liksom efter IT-kraschen. Och jag känner inte Ossika, men jag tycker att... Det är med värderingsgraf här också. Ja, jag tror att det här vet man inte hur det går riktigt. Jag gillar ju idén, och jag tror att det är väldigt många som bara hoppar på en grej. Sen får man ju se i slutändan vad som liksom blir kvar av det här. Men man kommer ihåg både Framfab och Icon Media Lab och den typen av bolag.
Framförallt kommer man ihåg en febrig marknad, en het börs följt Ja. av en krasch. Någon reflektion kring den? Men det är ju också så att även om det kommer en krasch så sitter vi här nu. Bahnhof är kvar, infrastrukturen, vi driver våra tjänster och det kommer ju fantastiskt mycket liksom nya grejer utav det. Så att det är inte så, det är inte liksom svart eller vitt. Däremot så tänker jag mig själv att kanske det här läget som var på 90-talet när det var liksom en slags positivism efter Sovjetunionen hade fallit, det var liksom världen öppnade sig på något sätt. Nu är det en fond av lite mera mörkt. Man vill liksom inte ha någon Terminator som jagar den. Och vad tror du kommer avgöra vilka som överlever då? Ja, alltså det är lätt att sitta och prata i egen sak här, men jag tror att det är viktigt att liksom kunna står man för infrastrukturen. Det är inte säkert att den som sitter och knåpar ihop en app kommer bli den som segrar, utan jag tror att erbjuda förutsättningarna för de som bygger appar, det kommer finnas kvar. Jag vill höra mer om Terminatorn som ska jaga oss. Hur stor sannolikhet i procent är ett Terminator-scenario? Alltså en del säger att vi redan bor i någon slags simulering och att det är redan kört. Liksom. Om man nu tänker sig Terminator, det går inte att säga liksom, hur stor risk för det. Jag tänker vi kanske mera på den här filmen Matrix som mera handlar om det här med att istället för att, där har man ju människor som batterier på något sätt, liksom maskiner. Medan i originalmanus så är de inte batterier utan det är liksom att sätta upp symbiosen av den mänskliga hjärnan och maskinen. Ett datacenter? Ja, precis. Och sen är det också, jag tror att det riktiga Terminator-faktorn det är att folk blir så jäkla lata. Det är det som kommer att folk blir så lata så helt enkelt imploderar i sig själv på något sätt. Att det är ingen som får någon liksom geist att göra någonting framåt utan man bara tänker sig, ja men det får AI sköta och det kommer inte bli bra. Finns bara en lösning, kära vänner. Motverka latheten och lättjan. Titta på EFN som skärper hjärnan, spänsten och intellektet varje vardag 11:45 Börslunch. Läs originalmanus. Och läs originalmanus. Och stort tack för att du kom. Tack. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.